Ja, klockan är 6. Solen lyser ute så att antingen kommer det ramla in folk här lite senare eller så valde de solen framför vårt demokratiska uppdrag. We'll see. Varmt välkomna till denna kväll. Jag heter Anna Särner och är vd på Filminstitutet. Det här är ju en väldigt konstig dag för oss. Jag tillbringade hela dagen igår med att prata om Malik Bendjelloul. Och vi är alla otroligt fortfarande chockade över vad som har hänt. Men det ger också mig all anledning tycker jag att vi idag ska prata om vilket liv vill man ha. Och hur kan vi hjälpa varandra att skapa ett bra liv. Vi kommer att ha specialvisningar av Searching for Sugar Man. Dels nere i Cannes på söndag. En internationell visning som en heder till honom. Vi kommer visa den här nästa torsdag klockan 10. Men vi kommer också arrangera en minnesstund för honom. Så att ni vet, och då är ni varmt välkomna naturligtvis. Men vi ska ju prata om någonting helt annat. Vi ska prata om Europaparlamentsval, främlingsfientlighet, rasism och vad vill vi med vårt samhälle kan man säga. Vi på Filminstitutet tycker att kultur i allmänhet, men kanske film i synnerhet, är väldigt bra medel för att förstå och uttrycka det som vi tycker är viktigt. Så att vi fick väl egentligen det absolut största beviset på kulturens kraft i lördags när Conchita Wurst fick, emot alla strömningar som man har hört talas om, ett sånt enormt stöd från det europeiska folket. Där det är lätt att gå med en kulturyttring kanske snarare än när man fastnar i orden. Så att vi ska prata idag om just Europa och demokrati utifrån att våra gäster ska ge referenser till olika filmscener som ni kommer få se. Men som vanligt när man går på bio så börjar vi med lite reklamfilm. Films reflect our time. Divorces, zombies, bankers, our current fears and wishes, our behaviors and ideas, coming to a cinema near you. But films also make us reflect over our time. They put us in touch with our emotions and in touch with reality. Films are our world enhanced. They are augmented society. The complexity of our time makes films more important than ever. We need them in order to understand, to relate, and to engage. We need films to see. Så nu kan ni gå in när ni vill på Augmented Society och där kan ni, om ni undrar om någonting i världen så är det säkert någon av våra namnkunniga personer, även jag vet att Laven har varit med och skrivit till exempel, där man reflekterar helt enkelt över någonting som händer som man behöver förstå lite bättre. Och med de orden skulle jag vilja hälsa Maria Arnholm. Välkommen. En liten applåd för Maria, tycker jag. Tack. Gärna det. Du är jämställdhetsminister. Du är folkpartist.
Du jobbar just nu både för valet i Europa och du jobbar för valet i Sverige. Så att du, jag antar att du har väldigt mycket att stå i. Och då undrar man, vilken film har du valt till det här? Jag har valt den rumänska filmen som heter 4 månader, 3 veckor och 2 dagar. Regissören heter Mungui. Vi har lite svårt med, vi har faktiskt inte hittat någon som kan rumänska. Christian Mungui, kanske? Ja. Och en film som är från 2007, men som utspelar sig 1987. Ja, och berätta bara kort om filmen så att de som inte har sett den förstår vad det är för film. Vi är alltså i Ceausescus Rumänien 1987. Vi möter två kvinnor, två studentskor som heter Gabita och Tilia. De delar rum i en studentkorridor och man förstår rätt snart att Gabita är gravid. Och Tilia och Gabita har ett gemensamt uppgift som de har tagit på sig tillsammans, kan man säga, att avbryta Gabitas graviditet. Abort är mycket strängeligen förbjudet i Rumänien. Och det är ett rätt farligt projekt de ger sig in i. I den här filmen får vi följa dem i 24 timmar när de träffar en man som har lovat att hjälpa dem mot en stor summa pengar. När de träffas visar det sig att det inte var bara pengar han ville ha, utan han ville också ha sex. Inte bara med Gabita utan också med Ottilia. Det visste inte Ottilia om, så det blir också en film om vänskap och lojalitet. När ingreppet är genomfört så är Ottilia tvungen att träffa sin ovetande pojkvän som inte känner till att vad Ottilia hjälper sin väninna med. Och det klipp jag har valt, det är då mot slutet av det här dygnet när Ottilia och hennes pojkvän Adi har ätit en middag med hans familj och dragit sig tillbaka till Adis rum. Och det vi får se är en liten konversation som utbryter mellan dem när han känner till eller får veta vad Ottilia har varit med om och vad de pengar som han har lånat ut till henne har använts till. Vi visar klippet. Ja, berätta. Vad är det du tycker det här berättar för oss egentligen? Jag får ont i magen när jag ser den här filmen. Varje gång borde räcka att jag ser den hela scenen. Jag har valt den här filmen för att hela filmen andas patriarkalt förtryck. I varje scen, i varje händelse så är som utspelar sig kring en ung kvinna som av misstag har blivit gravid och som måste avbryta den graviditeten men inte har rätten att göra det. Den är i sin helhet en otroligt tydlig illustration till varför arbetet för kvinnans rätt i sin egen kropp. Att vi som lever i ett land där det så länge har varit självklart att vad det innebär, hur det var, hur det är när man inte har rätt att göra det. Hur det i varje skede i en ung kvinnas liv förtrycker henne. Den här scenen, det finns många scener man hade kunnat välja, men den här scenen speglar ju också så tydligt kvinnans och mannens olika roller i en sån här händelse. Varför det är kvinnans rätt till sin egen kropp vi talar om och hur hon är ensam med detta. När du är, jag vet ju att du är ute och reser mycket och pratar om det här i Europa. Hur tycker du att man ser på den här problematiken i Europa? Det kan vara en omständighet som har något gott med sig, men ju också är ett problem, det är att i de sammanhang jag är med så träffar jag ju väldigt sällan de som företräder. Jag träffar inte maltesiska politiker eller irländska politiker eller polska. Jag har varit i Polen faktiskt och träffat dem där, men annars är det klart att de jag träffar är ju politiker och människor som liksom jag vill stå upp för det här. Och hur kommer det sig då? Alltså, vi vet ju att det är ju i Spanien man liksom börjar dra in på aborträtten. Vad krävs för att stoppa den här ganska hemska utvecklingen? Jag tror att det krävs att alla vi som vill slå vakt om det gör det och är tydliga. Och
det som var grogrunden eller som var skälet till att abort var mycket förbjudet med mycket hårda straff i Rumänien. Det var Ceausescu som 1966 bestämde att här ska vi förbjuda aborter, för vi behöver föda massa folk här, massa människor, för att vi ska klara de ekonomiska planer vi har för det här landet. Och vi behöver också en ny socialistisk människa, och det är bättre att börja med dem tidigt, så vi behöver mycket barn. Därför tar vi kvinnans kropp i nationens tillhörighet. Det är ju, nu är det ju inte dogmatiska socialistiska doktriner som ligger bakom abortmotståndet eller antifeminismen, utan det är nationalism. Och vad beror det på? Varför är nationalism detsamma som antifeminism? Jo, ska jag säga något kort om. Vill man veta mer så ska man läsa den här utmärkta rapporten som Expo och Kvinna till Kvinna har tagit fram och presenterade i veckan, som visar just hur nationalistiska partier, vare sig det är på Balkan, i Holland eller i Sverige, tar sin utgångspunkt i att vi ska försvara, ta hand om vår nation, och därför så blir kvinnan en del av det, att föda våra barn, att ta hand om och vårda det, och att kvinnans kropp blir tillhör nationen och inte kvinnan själv. Tycker du att vi ser det här i Sverige? Nu har ju vi en situation där Sverigedemokraterna är del av riksdagslivet. Har det betytt att, för jag menar, att det är mera rasism och främlingsfientlighet, det råder ju ingen tvekan om. Men är det också mer av den här karaktären av liksom mera fascism, skulle man kunna säga? Alltså, Sverigedemokraterna är ju det första parti i Sveriges riksdag som har främlingsfientlighet eller främlingsrädsla som en del av sitt partiprogram. Och de är också det parti som för första gången öppnar diskussionen om att försämra kvinnans rätt till sin egen kropp. De har förslag som vill minska aborträtten. Så att de också i Sverige så hänger de här två företeelserna samman. Tycker du att de sprider sig, så att säga, smittar det? Jag har inte märkt det i Sverige. Det är ju väldigt att det är på frammarsch i Europa, det är ju jättetydligt. Vi riskerar ju att efter 25 maj, när vi vaknar upp den 26 maj till en feministisk baksmälla, där vi har en partigrupp i Europaparlamentet med franska partiet, holländska partiet, kanske det svenska, där detta är ett abortmotstånd är en viktig del av politiken. Vi har redan sett en försmak av det i Europaparlamentet där det fanns en väldigt harmlös resolution som rekommenderade att nationerna skulle slå vakt om fria och säkra aborter och sex- och samlingsundervisning, som buades ut av parlamentet, och där många också icke mörkbruna partier röstade emot. Så att det finns en förordning om vad som kan komma. Vad har ni för strategi för att gå emot det? Att verka, ja, alltså, förutom att se till att så många som möjligt röstar på ett demokratiskt parti den 25 maj, så gäller det att ligga på. Jag och Birgitta Olsson, min kollega Europaministern, vi skrev till Spaniens regering och uttryckte vår kritik och oro för de förslag som förbereds av den spanska regeringen. Att hela tiden ligga på. Så jag samarbetar med några jämställdhetsministrar i några andra europeiska länder för att vi tillsammans ska bli starka mot de mörka krafterna. Har alla en jämställdhetsminister? Alla länder har inte det, men fler än man tror. Och vad upplever du att kommissionen och parlamentet har för... Har man någon företrädare för jämställdhetsfrågorna där? Ja, men absolut. Man hade ju tagit fram den här resolutionen, utan det finns verkligen sådana krafter också. Det är därför det är viktigt att rösta och stödja dem. Mm. Jättebra. Tack så mycket. Maria kommer komma tillbaka och vi kommer sen ha ett samtal med alla där även ni kommer få komma in. Vidare och förstå lite mer om bland annat antifeminismen, och då ska jag be att få bjuda upp Magnus Linton hit. Precis, tack. Du är journalist,
och du är också före detta chefredaktör på Arena. Det här är din senaste bok, De hatade, där du gör nedslag i bland annat Ungern, i Holland, i Norge. Och du beskriver i den här boken en hel del om de här strömningarna som vi ser. Men innan vi går in på det här så tänkte jag då fråga dig, vad är det du har valt för film? Jag har valt en film då som jag tror att många av er kanske har sett, som heter This is England. Den kom 2006. Och det är en film som, varför jag har valt den kan vi diskutera senare, men bara för att säga någonting om själva det klipp som vi ska se. Ja, berätta lite om filmen för de som inte har sett eller inte kommer ihåg. Fonden till den här filmen är då tidigt 80-tal. Det är Falklandskrig, det är ekonomisk kris i England, det är Margaret Thatcher. Och det är också då skinnskallekulturens barndom och den process som den kulturen, en subkultur då, som sen har kommit att spela väldigt stor roll för det som vi pratar om idag, fast i en annan tid. Där den då delas och så att säga, går, där den ena delen av den här kulturen då går in på det högerextrema spåret och där en annan del är, så att säga, fortsätter att vara så att säga, apolitisk och mer inriktad på musik och så. Och den här scenen som vi ska se då, den är precis när det sker. Man kan läsa det här, se det symboliskt då, för precis när det här ögonblicket eller vägvalet sker då. Givetvis bara ett av flera, men det fungerar väldigt symboliskt. Och då har filmen handlar mycket om en liten kille som ni kommer se här då, ni som inte har sett filmen, men man kan säga att det är en strid mellan två ledare då, där den ena har kommit ut från fängelset och det är också han som kommer prata mest i det här klippet. Och det är han då som för in det här gänget då, som lever i ett skinnskallegäng som lever i en liten stad i England. Och försöker då så att säga, dela gruppen och få så många som möjligt att följa hans idé. Okej, ska vi visa scenen? Ja, det här är ju ett otroligt intressant klipp. Det är ju som att det skulle vara taget idag, verkligen. Inte minst utifrån det retoriska, att man känner igen den, naturligtvis är ett manus som är skrivet, men man känner igen retoriken väldigt väl. Varför valde du det här? Alltså jag tycker att det är ju, man kan säga att i det här klippet så finns det väl ett aktuellt innehåll och en inaktuell estetik. Och det är mycket det som min bok då försökte ta fasta på. Jag gick på jakt i Europa efter så att säga, den framgångsrika främlingsfientligheten idag. Vad är det som mobiliserar röster idag? Och det är ju liknande innehåll som i det här klippet, men en helt annan, en helt annan outfit. Och, men det här klippet valde jag också för att i då när valet, UKIP är ju så här, England är ju igen ett av de stora fallen i potentiellt stora framgångar för inte så lustiga krafter. Men sen finns det ju en annan, dels är det här en kris, det var en brittisk kris då och när jag skrev min bok så var det också europeisk ekonomisk kris. Så där finns liksom också en sån överlappning. Då. Ja, jag ska säga, du skrev den här boken 2011 och då var ju liksom Grekland precis inne i den jättekrisen. Så du spekulerar i boken, kommer vi se en revolution snart? Om du bara ser på vad har hänt under de här två åren, är vi i samma kris? Nej, det ser väl ekonomiskt bättre ut. Alltså, jag kommer ihåg när jag började föreläsa kring boken. Då åkte jag ut och då var det ju, det var ju lite för, det var den krisen som var då var ju den första i EUs historia egentligen som var där grundvalarna för hela EU-projektet verkligen skakade. Mm. Och det är klart att om det nu blir, det blir ju en folkomröstning i Storbritannien, så kan ju det vara början på
en spiral som så att säga fäller hela projektet. Och det är möjligt, det är inte alls omöjligt att tänka sig idag. Alltså för några år sedan, för 5 år sedan var det nog väldigt få som skulle säga att euron kunde falla. Och faller euron så faller ju kanske lite Europa så som vi känner idag. Men idag är det ju ändå ett möjligt scenario. Och det var ju ännu mer så då för 2 år sedan. Så att nu ser det kanske, för de som tycker att det är viktigt att EU står på benen, så ser det kanske aningen bättre ut på den fronten. Men ja, jag skulle säga det också, att det som en annan sån här reflektion kring det här klippet då som jag tycker är viktigt, det är ju att det som är den stora, eller en väldigt viktig förändring, eller en viktig process som var angeläget för mig att beskriva, det var ju det som vi kallar för kulturaliseringen av politiken. Och det är ju en av de stora sakerna som har hänt i Europa, alltså den ökande betydelsen för kultur, identitet, religion, alltså en förskjutning bort från ekonomiska sociala frågor. Och det är ju dit vi har glidit. Och det är ju, och det, vilket också var väldigt viktigt för mig att göra den poängen i boken, inte alls bara någonting som de här partierna är skyldiga till, utan det menar jag då att det finns, den processen har påskyndats genom väldigt breda mainstream-lager i samhället, både etablerade, respektabla partier, men också oss alla. Kan du förklara varför till exempel kulturen egentligen är helt ute ur debatten vad gäller EU? Jag har träffat många politiker som när man frågar, pratar ni någonsin om den gemensamma berättelsen om varför EU faktiskt finns och vad kulturen spelar för roll? Och då förstår man att det gör de verkligen inte. Alltså det får man ju skilja då, det är väldigt viktigt att skilja på kultur och kultur här, ja. För att en sak är kulturpolitik och film och litteratur och teater och sånt som, och en annan sak är ju det som jag då syftar på, alltså en föreställning om oförenliga kulturer och sådär. Men det förra då, alltså om det är det du syftar på. Jag menar på den gemensamma kulturberättelsen som kan behövas för att man ska gå emot den här lokalkulturen. Alltså det där är ju väldigt dubbelt, va? För att det finns ju också det finns ju en berättelse om Europa som kanske är väldigt angelägen för oss alla när det gäller mobiliseringen, att gå och rösta, känna en gemenskap, känna någon typ av riktning och sånt, som är så angelägna saker för varje politisk enhet som ska bli, ja, som ska gå och regera och som ska fungera. Men sen finns det ju också en massa paradoxer inom det. Dels har vi ju en återgång till liksom en väldigt stark nationalism inom den här europeiska enheten. Och den nationalismen är paradoxalt nog också parad med en väldigt stor eurochauvinism. Det vill säga, det finns väldigt starka föreställningar om att, som ju präglar många av de här partierna, som många av oss här tror jag är kritiska till, som bygger på en väldigt stark föreställning om Europa som alltså det kanske egentligen är tydligast i det nederländska främlingsfientliga projektet, som är ett av de här kapitlen i boken då, va? Där man har så att säga gjort en vulgär tolkning av det liberala, sekulära, västerländska, antisexistiska, feministiska, antihomofoba, där man så att säga sätter likhetstecken mellan de, enligt mig också, fina värdena och Europa och europeisk kultur. Så att man har också väldigt talande att just i Holland, där det här spirar, så har man ju halverat budgeten till kulturen. Jaja. För det tyckte man ju var en ointressant fråga. Så att det finns ett väldigt intressant svar på det, för att det har nämligen att göra med att det är en av de starkaste gångbara föreställningarna i de här partierna är ju det som de då kallar för det mångkulturella fiaskot. Det vill säga att det mångkulturella samhället har misslyckats och har havererat. Och varför har det gjort det? Jo, därför att vi har en politiskt korrekt elit som har liksom drivit det mångkulturella omöjliga projektet alldeles för långt. Och en väldigt central del i att göra det har varit kultur.
olika typer av mångkulturella jippon. Det här som vi står och gör idag skulle klassas som sånt helt klart från en sverigedemokrat eller så. Och i Holland då så har ju Geert Wilders, som har varit framgångsrik där, och de andra etablerade partierna har lyssnat på honom. Där har man ju då, det är ju mycket attacken mot kulturbudgeten, och det gäller ju inte bara Holland utan på andra, i andra delar av Europa, handlar just mycket om det, att om så att säga kulturen får stå på egna ben och inte få så mycket pengar av staten, så faller också de här mångkulturella jippoprojekten som så mycket pengar rinner iväg till. För att om man tittar på det du beskriver, för du har ju gjort nedslag i Ungern som har ju en jättefruktansvärd utveckling mot en slags enpartistat där staten äger skolorna som drivs genom kyrkorna. Och sen så har du gjort nedslag i Holland som just har en helt annan, men det är som mer fascism kanske i Ungern och mer superliberalism i Holland. Och sen så har du såna, en sån som Breivik. Vad är det liksom, vad är det här tecken på, det gemensamma tecknet som vi ska vara uppmärksamma på? Alltså jag skulle säga att det finns flera gemensamma tecken, och ett sånt tyckte jag att Maria belyste väldigt väl då, och det är ju det antifeministiska spåret som är helt centralt, och det tycker jag, jag känner mig väldigt stolt över att jag har varit en del av att så här föra upp den diskussionen, för den har inte riktigt, den kom sent. Mm. Så att säga, överlappningen mellan det främlingsfientliga projektet och det antifeministiska projektet, det är helt centralt. Så att dels är det förenar, precis som Maria sa, men så är det ju också det som jag sa, att det mångkulturella, idén om det mångkulturella fiaskot, det är bärande i alla de här leden, och det är, tycker jag, intressant. Det har varit väldigt viktigt för många av de här partierna att skapa föreställningen om mångkulturalismen. Det vill säga att det mångkulturella samhället är inte en realitet som har blivit det blivit på grund av globalisering, ekonomisk utveckling, migration och sådana saker. Utan det är en typ av ideologi, en ism som är politiskt genomförd av en minoritetselit som inte skulle ha mandat att genomföra denna ideologi om de vågade låta folk rösta om den. Alltså den bilden av det mångkulturella samhället som en ism är väldigt central för alla de här projekten, och kanske det viktigaste. Och en annan, bara för att ta en tredje spår som har varit ganska viktigt för mig då, det är också föreställningen om att Europa eller länderna, det beror lite på vilken retorik eller vilket parti man väljer, är så att säga drabbat av vad jag brukar kalla för en relativistisk sjuka. Europa är idag kulturellt förstört eller har smittats av en massa konstiga idéer och osäkerhet och postmoderna komplexiteter som gör att man inte längre kan avgöra vad som är en god bok eller vad som är en snygg kvinna och allt möjligt som var så enkelt för bara några decennier sedan. Och alla de där sakerna är helt centrala liksom. Alltså det där, och det tror jag att det är en väldigt stark faktor, den här nya osäkerheten då, som också fungerar väldigt väl då, tillsammans med ekonomisk osäkerhet. Och det tror jag att det är många som kan känna igen sig. Och som sagt, det är ingenting alls som bara präglar de här extrema eller halvextrema partierna, utan det är värderingar och frustrationer och sånt som man har kunnat läsa under väldigt lång tid på i alla etablerade medier från höger till vänster. Och det är ju också egentligen det vi såg i klippet också, är ju just den frustrationen som, där man känner sig helt maktlös. Absolut. För du skriver ju det, det handlar ju inte om att rösta för något egentligen utan att rösta emot. Så jag tror att jag ska avbryta dig där, och så ska vi fortsätta prata senare, för det börjar bli dags att fundera på lite närmare vad det är för Europa som vi faktiskt talar om. Och glädjande nog så är då Anna Jardfelt här.
Du är just nu chef för Utrikespolitiska institutet, så att du har ju haft hela världen som ditt bevakningsfält. Du kommer snart börja din tjänst som ambassadör för CUSP. Det tror jag inte alla riktigt vet vad det är. Om du kan förklara vad man gör när man är ambassadör för CUSP i Bryssel. Ja, det stämmer. Jag är nu då chef på Utrikespolitiska institutet här i Stockholm. Jag kommer snart att gå tillbaka till min tjänst på UD och har då blivit utnämnd som ambassadör i den här kommittén för utrikes- och säkerhetspolitik i Bryssel. Och det är den kommittén som under utrikesministerna fattar beslut om utrikespolitik, säkerhetspolitik, till exempel när EU skickar ut olika insatser i världen, så är det den här kommittén som jobbar med de frågorna. Hur stor är kommittén? Kommittén är en från varje medlemsland, så det är 28 stycken personer, och sen är det då också utrikestjänsten. Och på svenska representationen i Bryssel där jag kommer att sitta så är vi 35 personer som jobbar med utrikes- och säkerhetspolitik. Så det är en stor organisation. Av de här 28 personerna, hur många kvinnor? Jag tror att det är 3. Härligt. Du har valt en film som heter No Man's Land från 2001, en bosnisk film av Danis Tanovic. Berätta, vad är det för film och vilket klipp har du valt? Ja, det här är en film om kriget i Bosnien på 90-talet, och det är en väldigt mörk film, men samtidigt liksom med någon slags mörk satir. Och den handlar om 3 stycken före detta landsmän. Det är 2 bosnier och en serb som nu då är fiender i det här pågående kriget. Men de hamnar i en frizon, kan man säga, från det här kriget, och samtidigt så måste de hantera en akut kris, för den ena av de här bosniska männen ligger på en mina. Så om han rör sig så kommer alla 3 att dö i explosionen. Så de tvingas då samarbeta i den här krissituationen. Man kan väl säga att det här är en film som väldigt mycket visar just krigets hopplöshet och faser kring kriget. Hur det här med gott och ont och bra och dåligt och så. Så det ser ut väldigt, väldigt tydligt. Men det som, och anledningen också till att jag valde den här filmen. Ni kommer in på det lite senare. Så okej, vi bara ska visa filmen. Jag ska säga vad klippet handlar om. Ja. Klippet är egentligen det är verkligen ett klipp också i filmen, för att det som den här filmen då uppmärksammar väldigt tydligt, det är att internationella samfundet inte riktigt engagerar sig, och när man väl engagerar sig, det är när media får fokus på den här konflikten, och det är precis det vi ska se nu i det här klippet. Ja, det där är vad vi brukar säga, en dokumentär. Berätta, varför har du valt det här? Vad säger det om dagen? Ja, det här klippet visar ju väldigt, väldigt tydligt de här fruktansvärda faserna som det här kriget på Balkan innebar. De här krigen på Balkan innebar. 140 000 döda, etnisk klänsning och de här fruktansvärda krigsbrotten som pågick då precis i Europas närhet. Och det fanns ett väldigt, väldigt starkt tryck i Europa bland befolkningarna att vi också skulle engagera oss. Men det fanns inga riktiga politiska förutsättningar att göra det förrän just USA, som vi just ser i det här klippet, bestämmer sig för att man tänker nu engagera sig i den här konflikten. Man kan säga att det här blev helt enkelt startskottet för Europeiska unionen. Att man då, där och då bestämde sig för att vi aldrig igen ska stå i samma situation. Nu ska vi bygga upp en egen kapacitet, en egen möjlighet att agera, särskilt om någonting händer i vårt närområde. Och vi ska inte längre behöva stå och vänta på att något annat land som USA ska behöva engagera sig i. Och det är egentligen det vi håller på med nu i 20 år, att bygga upp en egen kapacitet att kunna agera utrikespolitiskt. Och det är det jobbet du har tackat ja till. Och har vi lyckats bygga den strukturen? Man kan säga att det vi bestämde oss för att göra då, det var egentligen 2 olika saker. Det ena var att vi bestämde oss för att det skulle bli större. Vi skulle utvidga EU. Och det andra var att vi bestämde att EU måste kunna bli en aktör utrikespolitiskt. Och när man tittar på utvidgningen så har vi ju sedan de här åren utvidgat EU med 13 länder. Och när det gäller de här möjligheterna att agera utrikespolitiskt så är det ju så idag att EU uttalar sig om en röst. Jag tror bara den här veckan har vi varit alarmerade över utvecklingen i Ukraina. Och vi ser också att sedan 90-talet så har EU skickat ut mer än 30 internationella insatser. Så man kan säga till viss del att EU har lyckats. Men samtidigt
så kan man ju också säga att idag så ser vi en ganska så svår situation. För vi har inget krig längre på Balkan, men däremot så har vi en fruktansvärd konflikt i Syrien. Det är fler döda som har dött i Syrien än det var under hela Balkankriget. Vi ser en fruktansvärd situation, ett sönderfallande Libyen. Vi ser en militärdiktatur återinta nu i Egypten. Och vi ser då ett mer och mer hotfullt Ryssland och ett Ukraina som står på gränsen till inbördeskrig. Så det är fortfarande en region här omkring oss där vi har det väldigt, väldigt svårt att agera. Och det är väl det som är just utmaningen för EU idag. Många länder säger inom EU, vi vill inte längre bli större. Vi vill inte att vi ska utökas med ytterligare medlemsstater. Och det är ju en av de signalerna som har fått konsekvenser också i Ukraina. När vi säger till Ukraina, ni har inte längre något perspektiv på medlemskap i Europeiska unionen, då förlorar också EU sina möjligheter att påverka situationen i Ukraina. Och sen är det ju också så att även om vi idag har en gemensam utrikesminister, vi har ett gemensamt utrikesministerium i Bryssel och vi har också möjlighet då att skicka ut trupper och så. Så det är lättare för oss att komma överens om att skicka till exempel trupp till Mali än det är att faktiskt bestämma hur ska vi egentligen agera vad gäller Ryssland och hur ska vi egentligen agera vad gäller Syrien. Så att det finns ganska mycket kvar att göra kan man säga. Kan du beskriva kopplingen Europaparlamentet, vad valet till Europaparlamentet har? Hur kan det påverka? Det här är en ganska aktiv diskussion i Europa om just det här med utrikespolitiken. Det kanske aldrig har varit så intressant med utrikespolitik inför något val egentligen. Och det kanske också är någonting vi kommer se här i Sverige inför nationella valen här i september. Men det man kan säga är att det finns ett väldigt starkt stöd i Europa. Det finns också ett starkt stöd i Sverige för att EU ska vara en utrikespolitisk stark aktör. Men det man då fokuserar sig på inför Europaparlamentsvalet, det är hur vi ska göra detta. Och det som väldigt många driver, det är att man ska, som det kallas för, federalisera utrikespolitiken. Och det betyder att man tycker att vi inte längre ska vara så att alla 28 länder behöver vara överens om allting. Och att därför idag är det ju så att om ett land, till och med Malta, om ett land lägger sitt veto mot en fråga, då blir hela EU utrikespolitiskt paralyserat. Och det är förstås så att det är inte speciellt effektivt och det är väldigt svårt att komma framåt. Men jag tror att den här diskussionen om den här federaliseringen av utrikespolitiken, det är någonting som jag tror är ganska känsligt i Sverige. Och jag tror också att det faktiskt är så att problemet är att det är hur man jobbar. Att vi ska vara effektiva och tydliga i utrikespolitiken. Det betyder ju faktiskt inte att vi har en riktig utrikespolitik och att vi gör bra saker. Och det kanske är det när du säger vi, pratar du, då är då vi européer. Då pratar jag om Europa. Ja. Så att jag tror lite grann att om vi såg då den här 90-talet och att den här liksom blev startskottet till att EU började fundera på hur ska vi kunna jobba tillsammans, så kanske faktiskt är så att den här 2014 års kriser i våra grannländer borde snarare bli ett startskott. Borde snarare bli ett startskott för vad är det egentligen för utrikespolitik vi ska ha gentemot våra grannländer. Inte hur vi ska organisera oss när vi jobbar med utrikespolitik. Det är ju en jättestor politisk fråga verkligen. Tycker du att Sverige har en tydlig röst i det här? Sverige är ju en av de absolut mest aktiva länderna i EU vad gäller utrikespolitiken. Mina kollegor i London på en think tank som heter European Council for Foreign Relations, de gör varje år det som de kallar för ett scorecard där man skriver, där man mäter, försöker mäta hur aktiva och hur effektiva som olika medlemsstater är i EU vad gäller just utrikespolitiken. Och i år så kom faktiskt Sverige på en delad tredje plats. Så att vi är väldigt, väldigt aktiva och vi har väldigt mycket åsikter som vi försöker driva i Bryssel. Och det är förstås så samtidigt att vara aktiva och ha åsikter, det är en sak. Men sen måste vi också jobba tillsammans för att de här åsikterna och den här aktiviteten också är någonting som vi följer upp med på nationell nivå. Ser du då någon skillnad i partipolitiken mellan de partier som nu kandiderar till Europaparlamentet från Sverige? Är det någon avgörande skillnad mellan dem? Ja, det finns en väldigt, väldigt tydlig skillnad och det är ju att jag skulle säga att alliansen idag och kanske också till viss del Socialdemokraterna, de är väldigt tydliga med att EU är en central plattform för EU utrikespolitiskt. Men när man ser till exempel på Vänsterpartiet, då vill de kanske mera distansera sig från EU också vad gäller utrikespolitiken och istället att Sverige i varje situation ska kunna bestämma, är det EU
Är det FN? Är det kanske OSSE? Eller ska vi agera nationellt? Så att Vänsterpartiet är ganska tydligt, tar ganska tydligt avstånd ändå från den här naturliga plattformen i Bryssel som alla andra partier faktiskt verkar ansluta sig till. Och de här uppstickarpartierna som Feministiskt initiativ, men också då till exempel Sverigedemokraterna, är det någon skillnad där? Jag tror att utmaningen för Feministiskt initiativ, jag är inte säker på att de driver en aktiv utrikespolitisk agenda. Däremot så finns det förstås frågor i Bryssel vad gäller utrikespolitiken som jag tycker att de borde ägna en del tid åt. Jag kanske bara kan dra några korta siffror där, och det är då att 17% av alla topptjänstemän inom den här europeiska utrikestjänsten är kvinnor. EU har ungefär 150 olika delegationer runt om i världen, och på chef och biträdande chefnivå så är det drygt 40 bara som är kvinnor. Så jag tycker att det finns kanske frågor även för FI att driva här. Vad gäller Sverigedemokraterna så är det ju vad jag förstår ändå mer en signal på icke-engagemang, och det utgår ifrån även gäller utrikespolitiken. Så att jag ser inte att de kommer gå i bräschen för en aktivare, att Sverige ska bli aktivare i Bryssel vad gäller utrikesfrågor. Och då bara avslutningsvis för att förstå, vi är ju neutrala. Är vi det då? Vi är ju alliansfria, som det kallas för. Men det här är den här utvecklingen som vi ser nu i Ukraina, och inte minst då den här utvecklingen som vi ser i Ryssland, det är någonting som har förändrat hela den säkerhetspolitiska kartan. Den har inte förändrats på det här sättet sedan muren föll i början på 90-talet. Så att hur Sverige kommer att välja att agera i den här situationen tror jag kommer bli en bred och viktig politisk diskussion i Sverige. Helt plötsligt så är det ju så att vi ser NATO, som vi har samarbetat med väldigt, väldigt nära under väldigt många år. Nu fokuserar inte NATO längre på internationella insatser på Balkan eller i Afghanistan. Man tar hem sådana internationella insatser, och istället har man sitt fokus på territorialförsvaret. Där är inte Sverige välkommet om vi inte är medlemmar. Och samtidigt ser vi då att vi har ju varit väldigt aktiva och byggt upp en militär kapacitet inom Europeiska unionen istället, just eftersom vi inte är medlemmar av NATO. Och det som ju har hänt i ljuset av aktiviteterna här i Ryssland, det är att det förtydligats väldigt mycket att det är i NATO som de hårda säkerhetspolitiska frågorna diskuteras, och inte lika mycket i Europeiska unionen. Så jag tror att för Sverige så kommer det vara en ganska så viktigt ställningstagande. Hur vill vi göra detta? Om vi inte vill göra det själva, vill vi göra det tillsammans med NATO, eller vill vi bygga upp nya kapaciteter och möjligheter inom Europeiska unionen? Och det tror jag kommer bli en central frågeställning här nu framöver. Och om man bara alla dessa antiziganism, antisemitism, antifeminism, antiislamism, hur kan de påverka den, om vi ska kalla det, säkerhetspolitiska situationen, tror du? Ja, det är ju faktiskt så att även inom utrikespolitiken så är det här någonting som både påverkar innehållet, men det påverkar faktiskt också oss hur vi samarbetar. Under då ganska många år har vi gjort då, som jag var inne på, väldigt mycket tillsammans. Vi har försökt tala med en röst, vi har samordnat oss. Men det vi ser nu, det är att det börjar bli svårare och svårare att komma överens. Och det vi ser då, det är att de här nationalistiska krafterna också slår igenom vad gäller utrikespolitiken. Så att nu är det fler och fler av medlemsstaterna, kan man säga, kanske särskilt de stora, som väljer att istället för att vända sig till Bryssel och få med sig alla medlemsstaterna där, så väljer man att istället agera nationellt. Och det här är, tror jag, också en utveckling som man kan se framöver. Tack, Anna. Jag tror att det kommer finnas en del frågor till dig efteråt. Och Anna kommer också tillbaka. Vi har ännu inte gått in på temat antiziganism, som Magnus faktiskt ägnar en del av sitt kapitel om. Men vi ska ha desto längre tid för det nu, när jag ska be Geller Tamas och Laven Motadi komma upp på scenen. Välkomna! En ligger här. Ni är båda journalister. Frilansjournalister. Laven, du har skrivit en bok om Katarina Taikon, som jag nu glömt bort vad den heter, Den dag jag blir fri. Och den boken fick Gellert
Och därmed så inledde ni ett samarbete runt en dokumentärfilm. Kan inte ni bara berätta vad är det? Vi ska ju se ett klipp. Det här är en film som inte är klar ännu. Jag vet inte när den blir klar, vet ni det? I februari nästa år, hoppas vi. 2015. Ja, 2015. Mm. Så vad är det? 7-8 månader. Mm. Den här boken, Laven, hur kom det sig att du skrev boken till att börja med? Jag kom i kontakt med Katarina Taikon av en slump när jag jobbade på Sveriges Radio för 7-8 år sedan. Jag läste en kort grej om henne i en antologi som då var aktuell och blev nyfiken. Och när jag ville läsa vidare om Katarina Taikon så upptäckte jag att det finns ingenting skrivet om henne. Vad jag gjorde då, det var att kontakta hennes stora syster Rosa Taikon som är en av våra huvudpersoner i filmen. Och intervjun med Rosa, ja, den fick mig att förstå att det här är ju en helt liksom, enastående berättelse som är helt oberättad. Mm. Och sen så gjorde jag lite andra saker under några år och sen så 2011 så började jag med bokprojektet. Och hösten 12 kom boken. Och sen när boken kom och innan den hade kommit ut så sprang jag över till Gellert med ett ex och sa att du måste läsa den här. Du måste läsa min bok. Och vad sa Gellert? Nej, men det var jättespännande för jag visste ju att Laven höll på med det här projektet. Och jag tror att jag som väldigt många andra, jag var född på 60-talet, såklart hört talas om Katitzi-böckerna, Katarina Taikon. Ja, ja, men det var hon som skrev Katitzi-böckerna. Spännande, ja, men det finns väldigt många spännande projekt. Men jag fick Lavens ex och det här var någon dag innan boken skulle komma ut. Och jag var uppe till 4 och läste. Och sen var jag tvungen att sova, sen läste jag ut den nästa dag. Och för mig så var det en nyhet vilken roll hon hade tagit som aktivist och förkämpe för inte bara romernas rättigheter utan generellt som en av Sveriges första riktigt stora kämpa för mänskliga rättigheter. Och där kände jag att det här är ju på många sätt en väldigt, inte bara oberättad och fantastisk historia, men också en historia som säger så mycket via en person om Sverige. Och jag har jobbat på det sättet tidigare också, både när jag gjorde Lasermansprojektet där jag via en person försökte skildra ett större skeende, men lite grann också med de apatiska barnen som jag skrivit om, att fokusera på någonting och därmed berätta en större historia. Och med Katarina Taikon så finns ju verkligen alla möjligheter att via en kvinna som bokstavligt talat är född i ett tält och sen hamna i politikens, kulturens mittpunkt, blir inte bara kompis med utan antagonist med Palme, med Erlander, umgås kulturelit. Det är ett otroligt spännande människoöde som säger väldigt mycket om Sverige, om den romska minoriteten och om oss idag. Ja, men för varför är det nu? Du har ju verkligen satt in i det här. Varför har inte den här berättelsen blivit berättad? Det är ju en fråga som jag kanske inte är rätt person att svara på. Jag menar, det är klart att jag ställde mig den frågan. Det, genom Katarina som Gellert säger, så får vi en hel liksom, samhällsberättelse. Och att den inte är berättad tror jag hänger ihop med att börjar man prata om det arbete som Katarina Taikon gjorde. Alltså det var liksom ett medborgarrättsarbete. Det handlade om att romer på 60-talet bodde i lägergetton och hade inte bostäder och fick inte gå i skola och var liksom allmänt utestängda från välfärdssamhället. Börjar man berätta varför Katarina Taikon gjorde det här arbetet så måste man också börja gräva i liksom Sveriges egen historia i förhållande till etniska minoriteter. Mm. Och den liksom oerhört socialt och politiskt accepterade rasismen som rådde i 60-talet gentemot romer. Så att för mig har det varit ett sätt att liksom öppna upp kanske för en förståelse av ett 60-tal där på något sätt, ja, men jämlikhetstanken var liksom väldigt stark. Man pratade öppet om frihet och liksom social rättvisa och liknande. Och mitt i detta, mitt i liksom blomstrande välfärdssverige, så var det en grupp som inte fick samma rättigheter som alla andra. Och det här är i alla fall min slutsats efter de här åren. Så jag tror att det här är liksom en känslig punkt i våran självbild. Har vi, tycker du, att vi har tidigare överhuvudtaget reflekterat över vad vi har för historia bakåt? Och även du, Gellert, som ju verkligen har forskat i det. Har vi gjort upp med vår egen
xenofobi får man väl ändå säga. Alltså, när var det Maria Pia Boethius kom med sin granskning av Sverige under andra världskriget? Det måste ha varit på 90-talet någon gång. När hon skrev den här liksom, boken som nästan öppnade upp för att liksom, gå tillbaka till 30-40-talen och reflektera kring hur vi betedde oss och liksom, vilka ställningstaganden vi gjorde och vilka strömningar som fanns i Sverige under den här tiden. Så jag tycker väl lite grann att vi är ganska så dåliga på att blicka bakåt och liksom ta hjälp av historien för att förstå vad vi är nu. Håller du med om det, Gellert? Ja, alltså det är verkligen både och. Vi har börjat en kritisk diskussion och tillbakablick på vår historia, men det har kommit väldigt sent jämfört med många andra länder. Du nämnde andra världskriget, diskussionerna om Sveriges neutralitet och vad den egentligen var för neutralitet, om det ens var en neutralitet. Det stod ingenting i skolböckerna när jag gick i högstadiet eller gymnasiet om tyska trupptransporter, om försäljningen av järnmalm till Nazityskland, om svenska kraven på J i tyska pass. De här mörka kapitlen har inte funnits. Men det har kommit igång en debatt. Vi har tittat på andra världskriget, som du sa, började väl på 90-talet. Sent 90-tal började vi titta på tvångssteriliseringarna, kom flera böcker, Maciej Zarembas artiklar satte igång diskussionen på allvar. Och nu har vi faktiskt sett den här vitboken också om romerna. Mm. Så det finns det, men samtidigt så tror jag också, som du säger, anledningen till att kanske ingen har tagit tag i Katarina Taikon tidigare, det är ju just att den medborgarkamp hon ledde är ju, så fort man talar om den så säger man ju samtidigt det för många fortfarande paradoxala att nej, men vi behöver väl inga medborgarrättskämpar i Sverige, vi som är så specifika och unika. Så jag tror fortfarande den här självbilden lever kvar i mångt och mycket, och det ser vi ju i den dagliga debatten också. Förra året så var det en ganska stor debatt om strukturell diskriminering exempelvis. Finns det eller finns det inte? Mm. Så det är både och. Vi har lång väg kvar att vandra, men jag tror den här vandringen där vi tar avstamp i historien faktiskt har påbörjats i alla fall. Låt oss se ett klipp från historien. Vi kommer få se ett klipp som är ungefär 7 minuter långt. Vill ni berätta någonting om det? Ja, alltså det som vi kanske ska säga är att vi började arbetet med filmen hösten 2012. Vi har genomfört intervjuer, vi har varit väldigt mycket och filmat hos Rosa Taikon som ni kommer få se, och jag tror att bakgrunden är då naturligtvis liksom Katarina Taikons liksom arbete och hennes då stora debut i svensk offentlighet när hon kommer ut med sin första bok 1963. Och det är också bara viktigt att det här är work in progress vi tittar på. Vi har klippt ihop några scener, så det är inte en färdig film, så blir inte chockade över att det inte ser ut som de andra filmerna. Än. Vi visar. Jag måste fråga. Jag växte ju också upp på 60-talet och läste Katitzi. Jag älskade Katitzi. Jag ville så gärna ha Rosa som stora syster, för hon var så vacker och hon hade den här stora kjolen. Och så ändå så känner man att det är så väldigt mycket som inte har förändrats. Hur mycket hjälpte den här, om det nu var en strategi som Åsa Moberg låter göra gällande, hur mycket hjälpte det att skriva böcker som riktade sig till oss, och så ändå sitter vi i det samhälle vi gör då? Jag tror att Katitzi-böckerna har haft en enorm betydelse. Alltså, det här var Katarinas sätt att på något sätt liksom strunta lite i vuxengenerationen och skapa en direktkontakt till barn. Och det lyckades hon ju med. Hon skrev alltså 13 böcker under 10 år. Och de blev alltså under 70- och 80-talet några av Sveriges absolut mest lästa barnböcker. Så jag menar, idag när man liksom talar om romsk historia och liksom, ja, den romska minoriteten i Sverige, så de flesta människor tänker automatiskt på Katitzi och hela det kulturarvet. Så jag tror att Katitzi har spelat liksom en jättestor roll att liksom presentera och liksom lyfta fram roms liv i Sverige. Det är alltid svårt med kontrafaktisk historieskrivning. Vad hade hänt om inte? Eller har hon påverkat? Men utan att
ta någon sorts vetenskaplighet i det alls. Men om vi jämför med Norge och Danmark så har de ju mycket starkare partier på den extrema högerkanten än vad Sverige har. Och jag bara, det såg mig medan du ställde frågan att de som leder Sverigedemokraterna kom ett inte in i riksdagen för 4 år sedan. Och det är alla unga män som växte upp efter Katitzis. Där var svaret. Ja, okej. Då behöver vi helt enkelt låta fler läsa Katitzi. Men, och det är ju väldigt glädjande, men samtidigt är det ganska nedslående. Alltså just nu i Sverige när vi har just faktiskt romer från Rumänien som till stora delar är de som sitter och tigger. Och då har vi Sverigedemokraterna som gör en reklamkampanj som säger att det ja, bygger upp en bild av den organiserade romska, det övertaget. Så det är mycket som inte har hänt. Och jag läste en antropolog, en kvinna från Australien. Ska vi se om jag kommer ihåg vad hon heter, för hon hade ett konstigt namn. Jag kommer säkert hitta det någon gång. I varje fall så hävdar hon att skälet till att vi inte har pratat om romer på samma sätt som vi till exempel har pratat om antisemitism har vi pratat om alla tider, det är att man inte, att i den romska kulturen så har man sagt att vi glömmer bort det där och går vidare. Vi ska inte hålla på och prata om vårt förflutna utan vi ska vara tysta om det. Stämmer det? Jag tror att det kan kanske vara en faktor på liksom någon slags samhällelig nivå, makronivå. Alltså där är det ju så att alltså, romernas öde under andra världskriget är verkligen underutforskat. Men vad som hände romerna under andra världskriget och under förintelsen har romer alltid pratat om själva. Mm. Katarina Taikon, hon mötte båda av de två unga flickorna som överlevde förintelsen, två unga romska flickor, och som kom till Sverige med de vita bussarna. Hon mötte dem som barn när de kom till Sverige 1945. Och de finns alltså i Katitzi-berättelsen. Hon skrev också om dem i sina sociala böcker, alltså inte i Katitzi-böckerna. Och när hon då också jobbade med flyktingarna som kom till Sverige i slutet på 60-talet från Polen, från Frankrike och Spanien. Många av dem var ju överlevande från kriget eller hade släktingar som hade gått bort under kriget. I det sammanhanget så lyfter hon också fram deras erfarenheter av kriget. Så jag vet att vi absolut att det finns en sån liksom, på något sätt en sån hållning inifrån den romska kulturen att det som har hänt oss, det bästa att vi liksom är tysta om det och går vidare. Visst finns det, men jag tror också bland de liksom intellektuella aktivister, konstnärer som förstår att det är liksom alldeles nödvändigt att vi pratar om det här för att vi överhuvudtaget ska kunna förstå varför saker är som de är nu. Där har man definitivt pratat om det. Jag undrar, alltså det handlar ju dels om etnicitet, men det är ju också en klassfråga väldigt tydligt här. Och ibland undrar man ju liksom om klassfrågan också är ett skäl till att vi inte har pratat lika mycket om just romer, därför att de inte hade någon makt egentligen i egentlig bemärkelse. Och Olof Palme tyvärr var ju en av dem som svek. Varför gjorde han det? Ja, om vi börjar med frågan om klass så tror jag att det är väldigt viktigt att påpeka att det handlar väldigt mycket om klass. Det handlar om en utsatt minoritet i Sverige som faktiskt fram till 50-talet inte ens fick invandra av rent rasbiologiska skäl. Som inte fick stanna mer än 3 veckor i varje kommun. Och då förstår man ju att inga barn har möjlighet att gå i skolan om man bara får stanna 3 veckor i varje kommun. Så det är ganska få samhällen där det har lyckats växa upp en romsk medelklass. Där vi hittar de människor, Katarina Taikon, som har fått verktygen att uttrycka sig, att berätta. Och just Palme och socialdemokratin är väldigt intressant. Och vi kommer gå in på det i filmen ganska mycket. Katarina hade ju en väldigt dubbel relation till socialdemokratin. Å ena sidan, hon var ju faktiskt medlem i partiet. Hon blev till slut ganska god vän med Palme också. De träffades ju hela tiden. Samtidigt så tyckte hon, precis som du sa, att de svek. Och varför socialdemokratin svek, eller om de svek,
uppenbart så gjorde de inte tillräckligt, det tyckte inte Katarina i alla fall. Så var det kanske att man tyckte kanske inte att det var tillräckligt viktigt. Det är en grupp som kommer att följa med så småningom. Man tog inte problemet på allvar. Men det finns en mycket av de här övergreppen begicks och byggdes upp under den tid som socialdemokratin styrde i Sverige. Så samtidigt som det var en progressiv kraft på många sätt, socialdemokratin framförallt då, och det kan man tycka idag också, men i det här folkhemsbygget så var det på något sätt som man inte märkte att en grupp inte fick följa med, och det var just romerna. Och också om jag ska tillägga, så socialdemokratin under 60-talet var ju liksom mäktig. Det var ett helt annat Sverige vi pratar om. Och om man ska säga någonting om socialdemokratin under den här tiden, så de var inte bra på att ta kritik. Så att om det kom den här typen av liksom sociala rörelser som sa så här, liksom här pågår någonting som ni måste liksom se och försöka ta in, så de var liksom så mäktiga så att de kunde ignorera det. Mm. Och det gjorde att den liksom, de politiska allianser som skapades under Katarinas tid, det handlade om att hon liksom samarbetade med liksom allt ifrån kommunister till unga radikala folkpartister. Och liksom socialdemokratin blev de som var liksom lite konservativa i det här. Och hur tycker ni, för ni måste ju också ha funderat på hur det ser ut idag. Jag tänker på den här undersökande, jag kommer inte ihåg, det var ett radioprogram där man gick in och försökte hyra bil på Statoil-mackar. Och var man rom så fanns det inga bilar, men när nästa person som var svensk såg svensk ut, försökte hyra, så fanns det ju visst bilar. Hur mycket har egentligen förändrats, tycker ni? Nej, men alltså det där är väldigt viktig poäng, och det är väldigt viktigt att se att folk överhuvudtaget som inte uppfattas som helsvenska har utsatts. Så det visar ju också alla undersökningar. Det är svårare att få bostad, det är svårare att få jobb. Och är det någon grupp som är extra utsatt i Sverige, så är det romerna, med de sekelgamla fördomar och misstro som finns. Och jag tror vi gör oss själva en otjänst om vi glömmer det. Och att man ser att det här är att det handlar inte bara om en minoritet som har sociala svårigheter. Det finns alltid en anledning till att en minoritet har svårt att lämna ett socialt utsatthet. Man vill inte vara det, utan det finns också en ansvar för samhället att släppa in. Och det tror jag ofta att vi glömmer. Jag tror den kanske tydligaste bilden på det här, för att illustrera det, det är när man äntligen släpper den här vitboken och en av experterna på ett hotell i Stockholm inte får dricka kaffe på morgonen. Alltså hade jag fått ett sånt, jag jobbar ibland med, som redaktör också, hade jag fått ett sånt manus, hade jag sagt att ja, bra, men lite övertydligt. Funkar. Jag har faktiskt hört att det är så här, nej, det var bara ett PR-trick, för så jävla dum kan man ju inte vara. Men man kan ju också fråga sig, vilket ju också är en bild av den strukturella problematik som jag tycker ändå drabbar romer på ett helt annat sätt. Det är ju Skånepolisens register, när deras chefsjurist fortfarande menar att nej, men det här är inte så himla konstigt. Vi ska bara justera det lite granna, medan man utifrån ett regeringshåll ändå säger att här ska vi ge skadestånd. Så att det finns ju rätt mycket att jobba med. Det finns väldigt mycket att jobba med, och det är också en väldigt bra poäng du har, väldigt bra exempel. Att det var ju inte många veckor eller månader sedan som chefsjuristen i Malmö som du pratar om säger att nej, det här är inte olagligt. Vi har ju följt varenda regel till punkt och pricka. Mm. Och samtidigt så säger regeringen nej, det här är så allvarligt så att vi är beredda att betala skadestånd. Så det är liksom olika bilder inom etablissemanget också. Och det är en strid som pågår. Det är en strid som kommer pågå länge. Så varför... Nu har berättelsen börjat komma och nu gör ni en film. Vad hoppas ni den här filmen ska åstadkomma? Den blir väl både en typ av historie... berättelse, så nästan en historieundervisning.
Jag tror att väldigt många människor liksom också är intresserade av alltså svensk nutidshistoria, svensk efterkrigstidshistoria. Det här är liksom en tid med så otroligt... Alltså en dynamisk tid där Sverige gick igenom så oerhört stora förändringar och liksom också ett kulturellt landskap som är väldigt spännande. Så att jag tror bara att liksom öppna upp för det är i sig väldigt intressant. Sen tror jag också att vi får ju följa Katarina Taikon. Det är henne det handlar om. Det är ett porträtt av henne. Är det någonting kanske som hennes liksom livsberättelse kan visa, så är det att det går att förändra, och vissa människor liksom blir på något sätt en kraft som lyckas som lyckas få med sig någonting och som också lyckas liksom göra avtryck. Och jag tror att det är viktigt. Jag tror på den här typen av liksom, visa att det finns liksom en möjligheter att det politiska och det kulturella aldrig liksom är bara helt stillastående eller utanför våran makt. Vill du lägga? Ja, jättesnabbt bara. Jag tror att det här blir vad vi vill åstadkomma med filmen. Jag tror att det är en väldigt viktig skildring av Sverige. Om vi tar en annan dokumentärfilm som blev väldigt populär, filmen om Palme. Det var ju, och det som väldigt många tyckte om med filmen, som jag tror bidrog till att den blev så populär, var att det var ju lika mycket en skildring av samhället, av Sverige, av det moderna Sveriges framväxt, som av Palmes liv. Och om Palmefilmen skildrade Sverige från ett extremt ovanifrån perspektiv, från en makt, en pojke som föds i en adelsfamilj och sen blir Sveriges partiledare, så kommer vi att skilja Sverige från en extrem underklass via Katarina Taikon. Det är en kvinna som bokstavligt föds i ett tält. Men det är minst lika viktig berättelse. Och på det sättet så tror jag de här olika bilderna av Sverige är viktiga att få fram. Och jag tror också att genom att visa det här, även om vi inte kommer att prata så jättemycket om dagens situation, så tror jag ingen kommer att se den här filmen utan att tänka, oj, hur ser det ut idag? Vad är det som har ändrats? Är det någonting? Vad har blivit bättre? Vad har inte blivit bättre? Så det är en otrolig spänkraft i den här historien, även om den är 20, 30, 40 år bakåt i tiden. Tack så jättemycket. Jag ska nu be de övriga paneldeltagarna komma tillbaka upp. Tack så jättemycket. Jag ska nu be de övriga paneldeltagarna komma tillbaka upp. Så ska jag, om ni flyttar ditåt så står jag här. Och jag ska släppa in er publiken. Jag ska bara ställa några inledande frågor. Jag tänker, Magnus, du har ju också verkligen granskat antiziganismen i Ungern, framför allt där den har fått nytt fäste. Vad skulle du säga? Varför har vi inte intresserat oss för den frågan mer tidigare? Alltså, jag är inte säker på att jag kan ge ett så intressant historiskt svar, men däremot så är det ju så att den nya, som jag sa, framgångsrika xenofobin. Alltså, högerextremismen har alltid roterat sina måltavlor, och olika måltavlor uppstår i olika tider, och olika måltavlor fungerar olika bra beroende på olika saker. Och den triangel som jag ritar ut i boken är ju att den fungerande måltavlan att bygga framgångsrika partiprojekt på i öst, central- och östeuropa idag är romfrågan, medan den i västeuropa är då islamofobin, föreställningen om att islam håller på att ta över Europa, och över hela kontinenten så är det då föreställningen om kanske EU-projektet då, och den PK-eliten som står emot folket. Men det är i Östeuropa så har så här romfrågan varit det som har varit fungerande, framför allt. Det tror jag är det primära, att det av olika skäl, som jag tror att både Laven och Gell kan bättre, så är det en extremt användbar minoritet för jag menar, Gellert kommer ju själv från Ungern som är ett av de här scenerna för boken då.
Så mitt svar är just att det fungerar just nu. Och det har ju fungerat tidigare, det är ju inte nytt. Det är ju inte någonting nytt, men just nu fungerar det extremt bra. Men det är som pakistanierna i This is England. Ja, exakt. Men Gellert kanske kan ge något mer uttömmande kring det historiska i den delen av världen, eller av Europa. Ja, nej, men om vi tittar på just Ungern så har ju den så kallade romska frågan eller den romska minoriteten spelat en avgörande roll till att Jobbik, inte minst extremhöga partiet, har fått en så stark ställning på så kort tid. En väldigt kort historisk exposé, något hårdraget. Så vad som har hänt i Ungern med den romska minoriteten, att dels finns ett gammalt traditionellt motstånd, men under fram till 89 till muren föll så hade man ju en policy i Ungern, i Rumänien, om att man inte bara skulle ha ett arbete utan man var tvungen att ha ett arbete. Det var ett brott att vara arbetslös. Och därmed så skapade man faktiskt också jobb även till den romska minoriteten. Väldigt mycket av den här tunga industrin där de smutsigaste och skitigaste jobben fanns visserligen. Men det fanns ändå jobb och det var där den romska minoriteten arbetade. De jobben som vanligt som majoritetsbefolkningen inte ville ha. Och den gen, industrigen eller näringsgen som drabbades hårdast efter murens fall, det var just den tunga industrin. Vilket innebar att i princip 80-90% av Ungerns romer och jag vet inte procenttalen i Rumänien plötsligt blev utan arbete. Så när arbetslösheten var 15-20% bland befolkningen plötsligt från ena dagen till den andra så gick den från 0 till 80-90-95%. Och i östra Ungern där många av romerna bor, där är det ungefär som svenska bruksort. Det fanns en stor fabrik. Och då la alla, det var inte en bruksort utan samtliga bruksorter stängde fabriken och fanns ingenting kvar. Husen man hade blev ingenting värda, man kunde inte flytta någonstans. Så det blev en enorm fattigdom och den här fattigdomen växte, nu är det tredje generationen som växer upp i det. Och det här har skapat enorma motsättningar där utsattheten är så stor så för många så återstår småbrott som ett sätt att överleva på. Vilket skapar oro bland lokalbefolkningen och ett ömsesidigt misstro. Så när plötsligt ungerska gardet med sina stövlar och piskor marscherar in. Vi ser dem som ett fruktansvärt uttryck för en uppbyggnad av 30-talets struktur. Så var det, om vi ska försöka förstå hur lokalbefolkningen, hur Jobbik får stöd. Så var det många som såg det som, äntligen, nu skapas lite ordning. För polismakten har inte varit det, staten har inte satsat. Så det blir en väldigt, precis som du säger, en användbar minoritet. Man kan spela ut den fattigaste gruppen. Man kan spela på oro mot centralmaktens ovilja och oförmåga att skapa social jämlikhet. Och därmed blir det också, de här klassfrågan som vi varit inne på blir ju oerhört viktig. För när klassfrågan kan användas utifrån etniska synpunkter, att man etnifierar klassfrågan och säger nej men de är inte fattiga, de är fattiga för att de är romer och de är lata, då har man en farlig mix. Och då undrar jag, Anna, vad betyder det säkerhetspolitiskt när, alltså vi står ju inför en omställning fortfarande av tung industri till tjänstesektor och där det här ju naturligtvis kommer drabba fler i en undre arbetarklass? Ja, det är klart att det har olika konsekvenser på olika delar av samhället och också säkerhetspolitiskt. Men jag tänker lite grann på att just den här frågan om romerna, och det är ju väldigt viktigt här, påminner inte minst den rumänska ambassadören mig om regelbundet med olika diskussioner om det här på UI, att det är ju inte rumäner här vi pratar om utan det är just den här romska minoriteten. Men det som är väldigt, väldigt talande, jag tänkte på det lite grann när vi tittar på den här This Singland-filmen också, det är att det här får sånt oerhört genomslag överallt i Europa, att det är så otroligt användbart, ses som så otroligt användbart politiskt att just tala om den romska minoriteten i olika medlemsstater. Och det är ju en fråga också som UKIP men flera olika politiker i just England också har använt sig av. Och det man ju pratar om i England där, om man ska koppla det till EU-projektet, det är ju grunden i EU-projektet, det är ju den här fria rörligheten av de fyra olika friheterna. Och där har man då den här friheten, rörligheten för den fria rörligheten för personer har man ju nu i England politiskt börjat tala om på ett annat sätt. Just i ljuset av den romska minoriteten. Och här pratar man då om den fria rörligheten av arbetare.
inte av människor. Så att man ska inte längre prata om människor, utan man pratar nu om arbetare. Och det är väldigt mycket just med den romska minoriteten som förgrund. Men det är klart att det här är en otroligt allvarlig situation. Och det är ju väldigt skrämmande att se att här är vi så länge efter andra världskriget. Och helt plötsligt så finns det någon slags gemensam bild bland många människor om ett starkt motstånd mot en viss minoritet. Och det är ju förstås fruktansvärt att se. Men har det betydelse om svenskar går ut och röstar i parlamentsvalet? Liksom hur mycket påverkan kan man tänka sig att det har? Två saker där. Och det ena är att det är förstås otroligt viktigt nu med tanke på de här nationalistiska grupperna att man överhuvudtaget röstar i Europaparlamentsvalet. Så att jätteviktigt att rösta. Men jag tycker samtidigt att det är ganska viktigt att vi förstår och att vi tänker på att det här är inte bara ett val som handlar just om den här frågan. Europa är någonting oerhört komplicerat och oerhört mycket som det här handlar om. Så jag tycker att vi förenklar lite grann valdebatten också om vi säger att vi ska bara gå och rösta och vi ska bara tänka på den här frågan. Så att det är nog viktigt att man försöker fundera lite närmare på inte bara att gå och rösta på ett demokratiskt parti utan också att fundera på vad är det för framtid i Europa vi vill se? Framtida Europa vi vill se. Vill vi se en framtid där vi jobbar tillsammans? Eller vill vi se en framtid där de olika medlemsstaterna mer agerar själva? Och det här är någonting som just Europaparlamentsvalet nu faktiskt handlar om. Jag tänkte att jag skulle släppa in frågor från publiken och vi har mikrofon och vi bandar ju det här och kommer lägga ut på vår hemsida så att ni vet att när ni uttalar er så kommer ni att komma på rullande band. Är det någon som har någon fråga till vem som helst i panelen? Yes, Jan-Erik Billinger. När ni resonerar om de högerextrema partierna så säger man också att de är väldigt nationalistiska och flera av dem har en anti-EU och en anti-europeisk hållning. Samtidigt ser vi också att fler och fler högerextrema partier kandiderar till EU-parlamentet och idag på nyheterna talar man om att man tror sig nu kunna se ett stort block eller ett block i varje fall i EU-parlamentet som är högerextremt. Och det innebär ju på att de högerextrema får en slags arena på det europeiska planet. Vad kommer det att leda till, tror ni? Jag börjar. Jag tror att en av de kanske om man kan kalla det för intressanta frågorna som kommer att hända efter det här valet. Om vi nu ser precis det här resultatet som du talar om att det är många anti-europeiska nationalistiska partier som helt plötsligt sitter i Europaparlamentet och ska förhandla och arbeta med människor från 27 andra länder, det vill säga inte från samma nation som en själv. Och dessutom ska de försöka formera en gemensam partigrupp i Europaparlamentet, i alla fall många av dem. Och det här där man då måste samarbeta med utlänningar, det där tror jag kommer bli ganska så en ganska stor utmaning för många av de här nationalistiska partierna. Hur man sen för sina väljare förklarar att man kanske måste rösta som en italienare tycker och inte bara som man själv tycker för att kunna ingå i den här partigruppen. Det är ett sätt att se det. Jag spekulerar bara lite fritt hur jag också ser framför mig hur man från att ändå ha varit rätt isolerad för första gången får kompisar. Jag debatterar med jämna mellanrum med Jimmy Åkesson och jag gör många reflektioner kring det vi pratar om och kring hans person. En av dem är att han är väldigt ensam. De är ett rätt isolerat gäng som har mycket skydd omkring sig som känner sig väldigt hotade och jag tänker också att i det här samarbetet med betydligt starkare och rikare partier ligger också en väldigt för mig hotbild av att de får luft under vingarna och flera av de här partierna har också närmat sig Putin, hyllar det nya Ryssland. Så jag får riktigt kalla kårar av, alltså än så länge har det varit lite nationella lekstugor och vi andra har hållit ihop över nationsgränserna. Så jag ser med rätt stor fasa fram emot den där gruppen som vi vet kommer och att det viktigaste skälet ändå är att gå och rösta och se till att vi är många som röstar på något annat än sådana partier. Får jag fråga dig Maria, du var ju ändå, även Gellert var ju verkligen, har ju forskat i det här i början på 90-talet, men du var ju Bengt Westerbergs närmaste person när Ny Demokrati kom in i riksdagen och Bengt gick ur tv-soffan. Om du jämför situationen då mot nu, vad ser du då? Är det en större hotbild idag än då?
just för att de här poppar upp och kan få kompisar? Eller vad ser du? Det är en jättestor skillnad. Jag ska se en litet citat eller en liten tanke ur den bok som heter Reinfeldt-effekten som är skrivet av Aron Estler. Han lanserar där, tycker jag, ett intressant begrepp av två politikertyper där den ena är säljare och den andra är nörd. Och att hans teori är att bägge behövs och nördarna står för politikinnehållet och säljarna kommunicerar. Och så tar han som ett exempel att det går inte med bara nördar, för då blir det som Bo Lundgrens moderatparti när man bara har politik och inte funderar över vad folk tycker. Eller också blir det om man bara har säljare som Ny Demokrati. De hade bara kommunikation, de hade inget program. Det har Sverigedemokraterna. De har både nördar och säljare. De har en idé om vad de vill göra. De har ett program som de liksom kan förankra, kan genomföra. De har en organisation. De kan åka ut och komma tillbaka. Så att ja, det är mycket, mycket stor skillnad, tycker jag. Magnus. Om jag får lägga till två, eller jag gör några reflektioner bara angående den här frågan om vad betyder det då att de här partierna nu... Jag tror, för det första ska man kanske inte överdriva. Ibland känns det som att vi pratar för mycket om de här partierna. Och jag tror egentligen, i realpolitik kommer de inte få någon större inflytande i den här gruppen. Men det stora, viktiga, och som jag inte tycker att man... Det får man inte glömma, det är ju att många av de här partierna... De är nationalistiska och det är paradoxalt det här med det europeiska, men de har, precis som jag har försökt säga, väldigt mycket gemensamt. Väldigt mycket av liksom fiendebilder, schablonkopierade grejer från den gamla antisemitismen som snurrar precis på samma sätt. Det finns väldigt stora, och inte minst i mobilisering mot utpekade minoriteter och sånt där. Det finns väldigt stora likheter, och det är ju farligt att EU då kan bli dels en försörjare och en legitimerare. Det är liksom en ny arena som på det sättet kan bli väldigt tacksam för de här partierna. Det tror jag är väldigt... Det tycker jag är skrämmande. Det andra som jag ville säga, apropå det Maria säger, så är det ju så att om man tittar på vilka har varit framgångsrika av de här partierna angående jämförelse mellan Nydemokrati och Sverigedemokraterna. Tittar man över det här fältet av de här partierna över tid, många av de här partierna är ganska nya och de har just en ny demokratikaraktär. De kommer upp snabbt, försvinner snabbt. Det var liksom... Men vilka har hållit i sig? Vilka fungerar? Det är det som är den stora lärdomen som också Sverigedemokraterna har gjort. Va? Och då handlar det inte så himla mycket om vilken politik man säljer eller vilken retorik man för, vilka politiska frågor. Utan man har blivit så oerhört mer professionell på att städa sin egen organisation. Alltså bygga bra interna organisationer. Se till att det finns lokalpolitiker som inte är freaks, som kan uttrycka sig och som fyller platserna. Och man har liksom jobbat jättemycket med bara den interna partistrukturen. Och det finns ju massor med forskning på det här, vad funkar. Och det här är då en av de absolut viktigaste slutsatserna, att de partier som överlever är just de som jobbar väldigt mycket och väldigt målmedvetet internt. Och det är det Sverigedemokraterna nu håller på att bli ett väldigt lysande exempel på att det funkar. Så vad ska man göra då? Jag menar, till skillnad från din företrädare Bengt så stannar du ju verkligen kvar i soffan och debatterar med Sverigedemokraterna. Nu har de ju precis skickat ut sina valmanifest ut till de svenska hemmen, och jag har sett ett antal Instagram-bilder och Facebook-bilder där de har stoppat ner det i ett kuvert och så skickat tillbaka det till Kristianstad eller var huvudkontoret nu ligger. Och det tänkte jag först att det är ju en lysande idé. Man liksom bara, det är som den här att bara ställa sig upp och vända ryggen till. Jättebra manifestation. Men är det ett bra svar om det nu är som du, Magnus, är inne på i boken, att det handlar ju också om att man är emot den här kulturelitismen och att man inte tycker att man får sin stämma hörd. Hur ska man hantera egentligen den här frågan? Maria har svaret. Jag håller i historieskrivningen. Bengt Westerberg tog på sin tid debatterna. Alltså han var den enda i valrörelsen 91 som tog debatterna. Sen restas han sig i soffan efter på valnatten. Men han tog debatterna. Jag är stolt att följa den traditionen. Ja, men vad bra. Men jag tycker det där är rätt svårt. Eller det är lätt, tycker jag, att man måste slå vakt om de demokratiska principerna. Att man inte hindrar någon att säga det de ska och så där. Och jag tycker... Soran Ismail skrev på Twitter idag att vända ryggen till, det är att vända
ta bort en röst, men att kasta ett ägg, att kasta en röst på dem. Att det här, var och en behöver ju fundera över hur vill jag uttrycka min irritation, men jag, eller mitt avståndstagande. Det är också lätt att förstå. Och att, så man blir ju glad när man känner att det finns väldigt många människor som reagerar emot. Så att det vill man bejaka samtidigt som man vill slå vakt om den viktiga principen att man också ska få olika åsikter. Mm. Fråga. Louise. Hej, jag heter Louise William Bjarke och jag har en fråga till Maria Arnholm. Nu, på både Folkpartiet och flera andra allianspartier har på sina valaffischer ja till Europa, men vi har varit med i EU nästan 20 år. Varför är ni inte mer offensiva i era valbudskap? Det är en diskussion som förs inom partien varje gång där det finns lite olika uppfattningar, men där de som vinner till slut har ändå hävdar uppfattat att vi har fortfarande inte kommit ända fram. Det är fortfarande så många som är negativa, som vill dra sig ur, att vi vill offensivt trycka på att det är Europa vi tillhör och det där vi vill vara med. Det är en kommunikativ fråga som man har löst på det sättet. Vad betyder ja till Europa för dig? Ja till Europa betyder att bejaka samarbetet, att vilja föra det långt, att vara beredd att kompromissa med det som är det egna beslutsfattandet för att så långt som möjligt gå in och vara med tillsammans i Europa. En fråga där uppe som jag inte... Du får presentera dig själv. Ja, jag heter Nadi Tofigian från Institutionen för mediestudier. Har väl lite lösa tankar. Alltså vi pratar om det här som om det är en ny företeelse med till exempel Sverigedemokraterna och så. Men jag tror att till exempel så som Gellert Hamas och Lawen Mokhtadi visar i sin dokumentär så är det ju så här trådar som har funnits över tid. Och Maria Arnholm pratade ju om att Sverigedemokraterna skulle vara det första partiet någonsin i Sveriges riksdag som har uttryckligen främlingsfientliga åsikter i partiprogrammet. Men alltså egentligen så är det redan från 30-talet så är det ju... Svenska bondepartiet hade ju idéer om vad som... Alltså att den nationella uppgiften är att bevara den svenska folkstammen, etc. Så jag tror att vi på något sätt... Underskattar vi? Men vi försöker bevara i sån här idén om det goda Sverige och genom att så här svartmåla en viss grupp, till exempel Sverigedemokraterna, så reproducerar vi på något sätt oss själva som goda. Eller så här, vi kontrasterar och skapar en sån ganska svartvit bild på något sätt så att alla vi andra blir goda på något sätt. Det är en intressant beskrivning. Vad säger ni? Det jag måste få svara först, för det var jag som uttryckte mig historielös. Det har du självklart rätt i. Det var någon annan som sa något liknande, att vi först, jag tror det var du Gell, att vi först för 4 år sedan fick in ett främlingsfientligt parti i riksdagen av den kaliber som har funnits i väldigt många andra europeiska länder betydligt längre. Det är naturligtvis ett väldigt slarvigt sätt att uttrycka det, men det hindrar inte att det är väl, jag står fast vid att jag tycker att det har hänt någonting ytterligare dramatiskt när Sverigedemokraterna kom in, det tycker jag. Men jag vill verkligen inte förneka, jag vill inte göra oss själv, oss andra eller mig själv till en alltigenom god eller fin eller bra människa. Och det, å andra sidan, alltid något man riskerar att bli attackerad för när man försöker göra sitt bästa för att kämpa för goda saker. Det är det där, nu är du bra politiskt korrekt, du tror att du är finare än andra. Det är en risk jag är beredd att ta för att ändå försöka ägna så mycket kraft och energi jag kan åt. Jag vill inte vara med och överdriva det, men det är få saker å andra sidan som jag tycker är så viktigt att engagera mig eller lägga tid och politiskt ledarskap på. För jag tycker att det här på ett sätt, mer allvarligt sätt än mycket annat, hotar
det goda som många av oss har bidragit lite till att bygga upp. Nu ska vi se, det är Anna först och sen är det Gellert och sen är det Magnus. Nej, jag tycker det är en jätteviktig poäng som du tar upp här, och jag tror också att det är en annan sätt att se det är ju också att fråga sig varför ser vi den här situationen? Det är inte bara det onda och det goda, utan det är ju antagligen ett svar på ett samhälle som vi har idag. Och när man söker det svaret så tror jag att det finns olika delar. En del är att enligt den här eurobarometern som mäter statistik om åsikter över allt i Europa, så kan man titta på att 2007 så var det mer än 50% av Europas befolkning som hade förtroende för EU. Idag är de siffrorna, eller förra året var de siffrorna nere på, jag tror ungefär, jag ska inte ljuga, men jag tror att det var 37%. Så att det är ett ganska dramatiskt fall när man tittar på om man har förtroende för EU. Och det är inte bara för EU, utan om man tittar på olika typer av opinionsundersökningar så har förtroendet i de europeiska samhällena för myndigheter, för regeringar och för EU, den har minskat. Och det är ju en del av det här. Den andra delen som vi i Europa också är utsatta för hela tiden och kommer bli än mer så framöver, det är ju också att makten hos stater, den minskar. Makt går då ut och det är företag, det är frivilliga organisationer, det är individer som har mer makt än vad än man hade tidigare. Och hela det internationella systemet, EU, är också uppbyggt av stater, och att det är stater som fattar besluten och stater som är de maktutövarna. Och då idag när makten går över till andra entiteter, både inom EU och internationella samfundet, så är det förstås så att just den här frågan om att det skapar en osäkerhet också i samhället kring var det är någonstans egentligen man ska vända sig, och också skapar den här osäkerheten. Och det tror jag är en av förklaringarna till varför vi ser den här nya ändå trenden av förstärkta nationalistiska känslor i många EU-länder. Gellert. Men två saker. Jag tycker också att du har en jättepoäng där. Bara tillbaka väldigt kort till Sverigedemokraterna och liknande partier. Det som Magnus säger är väldigt viktig poäng, att de partierna som är framgångsrika, det är de som har haft tid att bygga upp sig sakta. Och tittar vi på Jobbik och Ungern, tittar vi på Sverigedemokraterna, tittar vi på Gyllene Gryning, så är det partier som under år har lyckats skapa en egen plattform. Och där man inte minst via internet har fått möjligheter till att kommunicera utåt som man inte hade på samma sätt. Det har blivit betydligt billigare, man har varit väldigt duktig på att skapa en typ av alternativa medier via internet. Och både Gyllene Gryning och flera av högerpopulisterna i Italien. Jag försökte göra intervju med Gyllene Gryning när jag var där. De ger inte intervjuer längre, för de säger ni ljuger bara. Vill du veta vad vi tycker så titta på vår hemsida. Så man lyckas skapa en bas som man sedan utgår ifrån. Det andra också tycker jag samtidigt så är det viktigt att säga att vi glömmer ibland att 95% av svenska folket röstade inte på Sverigedemokraterna i förra valet. Det finns ingen partiledare som är så illa omtyckt som Jimmy Åkesson om i förfrågningen. Så det är viktigt att komma ihåg. Men tillbaka till din fråga. Jag ser ett problem i att man, precis som Sverigedemokraterna, som du är inne på, att som Sverigedemokraterna använder romer eller andra partier använder romer som en språngbräda, så kan vi faktiskt också använda Sverigedemokraterna. De är så onda och vi så goda. Jag blir lika skrämd av den normaliseringsprocess som pågår på ledarsidor inom samhällsdebatten, där företeelse, sätt att uttrycka sig, sätt att se på världen inte accepterades för bara 5 år sedan innan Sverigedemokraterna kom in, plötsligt ses som en normalitet och som man i princip inte ens ska uttala sig mot, för då blir man plötsligt extrem när man står upp för allas lika värde. Den normaliseringsprocessen skrämmer mig och mer faktiskt. Det är inte på grund av Sverigedemokraterna som vi har, som romerna är diskriminerade eller som att de inte får dricka kaffe på Kärton för att ta ett exempel, utan det är ett mycket vidare problem. Får jag lägga till där bara, jag tycker också att det där perspektivet är jätteviktigt som du har, och det är ju så att tittar man, det finns ju massa, alltså Sverigedemokraterna är väl kanske, ja, skulle man nog kunna argumentera ett betydligt mindre homofobt parti till exempel än vad Socialdemokraterna var för 20 år sedan. Eller ta någon annan fråga. Moderaterna, Sydafrika. Det var inte länge sedan. Vilken sida stod de på? Alltså det finns massa saker. Och jag kommer ihåg den här, jag höll på att säga baseballskandalen, men betongrörsskandalen med just Soran. Då mådde jag rätt dåligt. Jag tyckte också att det var på något vis skönt att se
några, som det stod på Dagens Nyheters första sida, visa sitt rätta ansikte. Men jag mådde mest dåligt över den där tiden. Inte så mycket för det som faktiskt hade hänt, utan just av det skäl som jag tycker du sätter fingret på, att det blir så oerhört tydligt hur vi alla som vi är ju alla rasister och sexister på många sätt, men vi säger att vi är något annat och sådär, va, men våra handlingar bekräftar hela tiden en strukturell sexism, en strukturell rasism och sånt där. Och då när det uppstår sånt som Sverigedemokraterna, så blir det en väldigt tacksam projektionsyta för att visa att vi inte hör till dem och sådär, vad jag tycker det. Och den här tiden och de här dagarna som gick, så tyckte jag det blev väldigt, det var som att hela det goda, toleranta, liberala, duktiga Sverige kunde enas om var ondskan fanns någonstans. Och det tyckte jag mår fysiskt dåligt när majoriteter blir så självgoda. Så att det där tycker jag tycker det är jätteviktigt. Och det finns ju liksom, när det gäller de här frågorna, så finns det ju, vad ska man säga, moderniseringsprocesser som gör att konservativa partier idag, Moderaterna idag till exempel, är på många sätt ett mycket, mycket mer liberalt, radikalt, feministiskt parti än vad ett vänsterparti kanske var för 50 år sedan. Men jag måste ändå fråga en fråga utifrån det här. Vad har kulturen för plats i allt det här? Och det är väl egentligen, varför är det ingen som pratar om att vi behöver en berättelse och att vi behöver andra berättelser som inte faller in i att vi ger inte ens intervjuer eller att vi ger uttryck för vår egen önskan om att vara bättre än vad vi faktiskt är. Vi hade det polska filminstitutet på besök här, och då satt vd:n för det filminstitutet och diskuterade hur de fick sina pengar, och de fick pengar tack vare att bredbandsoperatörerna faktiskt gav en del av sina intäkter till filmen. Och då var det med den enda förutsättningen att det absolut inte fick gå till kommersiell film, vilket ju naturligtvis det de lever av. Och skälet till det, som för honom, Jacek, var helt självklart, det var för att han har levt i en diktatur. Han har levt i det som vi ser att ungen går in i, där kulturen har blivit en möjlighet att uttrycka det som inte tillåts på ledarsidor, eller där man liksom inte kan styra budskapen. Det var genom konst som man kritiserade regimen under kommunismen och diktaturen. Och för dem är det en självklar att det förstår alla, att det behöver man. Och ändå så pratar alla om bristen på den gemensamma berättelsen, och det finns inte ett parti som pratar om vad ska vi göra för att skapa en större förståelse för vad vi vill ha för någonting i Europa. Varför är det så, Maria? Redan när du sa det förra gången, så förstår jag inte riktigt vad du menar. Alltså, ärligt talat så förstår jag inte riktigt vad du menar. Vi politiker har ju våra tillkortakommanden, och vi är inte världens bästa kommunikatörer. Och vi ska inte, alltså, det vi håller på med är det få som kallar konst eller kultur. Men vi försöker ju hela tiden. Det är ju basen för vårt engagemang är ju en berättelse om Europa, hur det var och hur det kan bli. Hur mycket verkar ni för att mer pengar ska gå till kultur via till exempel kommission? Alltså jag är ute efter, hur ska vi säkerställa att det går pengar? Att man kan, det finns ju små pengar som man kan söka för de som inte har pengar i sina egna länder, när man skär ner kulturbudgetarna i länderna. Varför vill man inte säkerställa att vi även har en sån allmängiltig... Anna förstår mig där. Jag är ju svensk politiker i Sveriges regering, och där tycker jag att vi avsätter mycket pengar till kultur. Det är liksom inte... Alltså vi är här och Tycker du att det finns en sån diskussion i Europa om att det är viktigt att värna kultur, även i samma som man pratar om att det var viktigt att värna säkerhetspolitik eller viktigt att värna euron eller finanspakten? Det är jag fel person att svara på, men jag är rätt säker på att det inte görs det, för det görs det ju inte
nationell politik heller. Kulturpolitik är rätt frånvarande. Ja. Men just när det gäller resurser så tycker jag att vi har, då finns det mer att göra på det europeiska planet än på det svenska. Ja, men jag menar också inte bara mer pengar, för det är inte det jag säger, fast vi alla naturligtvis vill ha mer pengar. Men just att ha förståelse för vad kulturen faktiskt kan bidra med. Anna, ville, du hade någon... Jag kan inte uttala mig överhuvudtaget om kulturpolitik, men jag tror att det är ganska viktigt att tänka på EU. Jag tror att det är viktigt att tänka på EU, att det inte är en stat. Vi kommer inte att ha en gemensam, i alla fall inte tror jag under min livstid, en gemensam kultur, en gemensam bild, en gemensam, ett gemensamt land. Och jag tror att det är väldigt viktigt att komma ifrån den tanken att vi hela tiden jämför EU med ett land. För då kommer EU alltid att komma till korta. EU handlar om en samling av länder, en samling av kulturer, en samling av åsikter. Och jag tror att det är så vi måste fortsätta att se på Europa. Och anledningen till det är, tror jag, att sen EU började och uppfanns på 50-talet, så har man aldrig egentligen kunnat säga vad EU handlar om, förutom freden i Europa. Det är det enda sättet vi definierar vart EU är på väg. Vi pratar aldrig om vad det slutliga målet med EU är. Och anledningen till att vi inte pratar om det är för att vi inte är överens om vart vi är på väg. Vi är överens om att vi ska samarbeta närmare och närmare. Vi är överens om vissa olika delar i den här vägen framåt. Men vi är inte överens om vart vi ska gå någonstans. Och jag tror att innan man är överens om vart vi ska gå någonstans, så är det också väldigt svårt att ha en gemensam kulturbas. Nej, men vi pratar om vikten av kultur och... Något paradoxalt så skulle jag säga att exempelvis ett av de partier i Europa som bäst har förstått kulturens roll, det är Fidesz i Ungern. De har precis förstått kulturens roll och därför har de påbörjat ett krig mot kulturen i Ungern. Och det är så de säger också, kulturkampf på tyska, kulturkrig. När jag intervjuade Ungerns statssekreterare för kultur, de har tagit bort kulturministern, de har en statssekreterare för kultur, så sa han rent ut sagt, vi för ett kulturkrig mot den här borgerlighet eller liksom vänsterliberala borgerligheten. På så stort allvar tar de kulturen. För de vet att de står för den här berättelsen som Magnus var inne på. Det här bögiga, alla likas värde, det som Putin hatar, som väldigt många inom nationalistiska högern hatar, feminism, bara för att säga några av de hemskheterna som kommer från den liberala, radikala... Vi måste börja, det var två frågor jag har men varit lite väldigt, för... Väldigt snabbt, så jag skulle önska för att komma till slutetalet att även inte bara partier som Fidesz förstår betydelsen av kulturministern, även många andra partier. Nu ska vi se, Delal tror jag. Nej, Lauen heter jag. Ja, men jag vill bara instämma med det, att jag tror kulturen är avgörande för demokratins utveckling. Men jag var inne på er föreställning om liksom den diskussionen ni har om Sveriges historik med att göra upp med den institutionella rasismen och på vilket sätt det är en stor utmaning för oss i framtiden. Att erkänner vi inte detta så kommer vi ha väldigt svårt för att kunna utveckla politiken framåt. Vi ser ett Sverige idag med institutionaliserad rasism på basis av etnicitet, att fattigdomen är etnifierad och så vidare. Jag tänker ställa frågan till er så här. Hur ser ni på de etablerade demokratiska partiernas roll att göra upp med det här en gång för alla? Att faktiskt göra välfärden möjlig för alla grupper i samhället? Och hur aktivt den politiken ska utformas? Hur gör vi detta? Hur tänker ni kring det som nu gör en film om just Sveriges historik och bristfälligheterna i det tidigare? Hur jobbar vi framåt? Ja, alltså det är en svår fråga, för att alltså, visst kan jag ha liksom mina politiska tankar och visioner, men vad de politiska partierna ska göra, det är ju faktiskt upp till dem. Alltså Socialdemokraterna till exempel nu, som man kan fråga sig vad mitt i det här, i liksom högernationalismens på något sätt framväxt, vad har de gjort? Hur placerar de sig i det här? Där tycker jag personligen att det finns brister. Jag tycker också att man har liksom på något sätt tagit hållningen att om vi pratar om de här sakerna så
så liksom gör vi så att de får mer uppmärksamhet och de här liksom rörelserna vinner på det. Jag tror att det är faktiskt det tvärtom, att det måste liksom finnas etablerade demokratiska partier, genuint demokratiska, som säger så här, men vi identifierar det här som pågår och det är någonting som vi kommer att prioritera och någonting som liksom vi ska lägga kraft på. Där tycker jag att väldigt många partier brister. Alltså, just i den romska frågan så tycker jag att Erik Ullenhag och Birgitta Olsson och du också, Maria, har liksom förstått allvaret i det och på något sätt öppnat upp för det. Sen finns det krafter inom ditt parti också som ju kämpar starkt för att förneka den strukturella diskrimineringen i Sverige. Så att båda de här grejerna finns ju inom alla partier. Vad de ska göra, det är liksom, jag tror att det måste verkligen komma inifrån partierna. Men jag menar, vi ser nu liksom alla de här otroliga antirasistiska initiativen, brandmän mot rasism, sjuksköterskor, folk som ställs på torgen och vänder sig mot Sverigedemokraterna. Var är de etablerade partierna? Bra fråga. Vi har en till fråga här. Ja, hej, Karin Vegsjö heter jag. Och det var egentligen en kommentar på det tidigare ämnet om kulturen. För att jag var lite sen här och då lyssnade jag på ett radioprogram när jag cyklade hit försenad. Och det var Ops magasin. Och då handlade det precis om den nya europeiska berättelsen som Barroso har efterlyst nu. Och precis har försökt lyfta in liksom, kulturarbetare i och få fram någonting. Men den är också kritiserad för det är också ett initiativ från ovan hur att skapa det här. Men att det finns ett behov att skapa en ny europeisk berättelse. Så jag tycker, jag tänker till dig Maria också, för jag tycker det är väldigt viktigt att lyfta upp den här frågan även i svenska riksdagen på ett helt annat sätt. Och det hoppas jag att du känner dig manad nu efter den här kvällen. Jag känner mig faktiskt manad att dra ett streck här. Klockan är 7:05. Det står vinglas där ute. Den som vill se mer reflektioner utifrån filmperspektiv är välkomna när vi arrangerar ett seminarium i Almedalen. Det kommer vi göra på Sverigedemokraternas dag 7:30 på kvällen. Och det temat kommer vara vilket Sverige, vilket samhälle vill vi ha? Och vi kommer ha med Ruben Östlund som kommer prata om sin film Turist. Och vi kommer också ha en filmvisning i Sankt Nikolaj Ruin. Allt i kulturens anda. Och det är ju även vin har jag hört. Så att stort tack för att ni har kommit och stort tack för att ni har kommit. Applåder.